Varför är Riksrevisionen intresserad av rymd? Rymdverksamhet är någonting som skattebetalarna ger ungefär 1 miljard kronor per år och som också en del av ett strategiskt område för innovation och utveckling. Och vilka slutsatser har ni kommit fram till? Vi har ju då granskat om statens verksamhet på det här området levererar eller om det skapas förutsättningar att man levererar på målen att skapa innovation och tillväxt. Och här ser vi att det sättet regeringen styr på skapar inte de förutsättningar för att satsningarna ska få sin fulla effekt. Det innebär naturligtvis inte att det, så att säga, det hindrar att det sker väldigt mycket bra verksamhet ute i rymdbranschen, om man säger så. Men styrningen av de samlade pengarna, satsningarna på det här området kunde ge mer effekt. Ni har också gjort en internationell utblick, en jämförelse mellan flera olika länder. Vad har ni dragit för slutsatser utav den? Det första är ju att vi har sett att väldigt många av de studerade länderna har utvecklade strategier och mål för det här området. Och det står i viss kontrast med Sverige. Så det där är ju då intressant. En annan intressant slutsats är ju att man ser att bland de europeiska länderna så är det många som Sverige som satsar på det europeiska samarbetet ESA. Men det finns en del länder som har mycket större andel finansiering som går till inhemska ändamål. Vi gör ingen värdering av det där, men det är en intressant observation. Nu är granskningen klar, den är framlagd, och vad händer nu? Vad är så att säga nästa steg? Nästa steg i det här är att riksdagen har den på sitt bord och kommer då att skicka den till regeringen för synpunkter och kommentarer, och sen efter det så tar riksdagen i utskotten då ställning till det hela. Tack så mycket.